Den här dagen är viktig för att eleverna får komma ut, möta de föreningar som har aktivitet för målgruppen där de kan hitta en aktivitet de tycker är rolig som de sen kan fortsätta med. Att skapa fysisk aktivitet för killar och tjejer med funktionsnedsättning, det är väl någonstans grundbulten i vårt dagliga arbete. Och då kunna få stimulera 110 kids som kommer hit och testa på paraidrott och även erbjuda en fortsättning. Det, ja, någonstans har vi fått cirkeln att sluta då. För oss är det väldigt viktigt att komma ut och visa vår idrott. Det är också en möjlighet att andra ska prova. Därför att man har en känsla av effekt, men det är en annan sak när man gör på riktigt.